Snubbe torp en dam, han till varandra sa att kunna simma som en fisk, det vore bra med bröst, med rygg, sim, krål och dyka som en ål. För tänk, då slupper man ju drunkna. Och både gubbar och kärringar höll med när byskomakaren en dag så sa det till för bada rygga. Vi ordnar brygga, en simkus ner vid Jonsens brygga. Byskomakan han blev undervisning man, för han i vattnet kunde sparka och gå an. På brösten var han fin, det gick som en maskin och som han på fäll i baken. När kursen började fanns det ingen sorg, en gubbe hojtade hit med Aneborg. Fast han det smäcker, jag honom bräcker om jag får träna några veckor. Upp på land i rad där byskomakan lärde dem att simtag ta. Där låg de låg som så och sparka och gick på. Så Per fick sen dag ut i tårna. Och 70-åriga Anders Perskertin, hon låg och sparka och stämde upp små skrin. Och glatt hon sa sen, det var ju fasen, var det ju gott att typ i asen.